Det här låter med Hank Williams låt. Vi får se om ni känner igen den. Den heter, den handlar om en fin maträtt. Nästan lika god som Gumbo. Men det är inte riktigt. Det är skit. Det är jag som har hängt sig. Ja. Det är jag som börjar. Men jag tappar ju byxorna. Kanske vi ska göra allihopa i hela. Vi får av byxorna. Det hänger ner. Bye.